Jag heter Cecilia Isaksson ska jag säga först. Ja. Jag jobbar på Kungliga biblioteket, jag är papperskonservator och har jobbat med beredskapsfrågor under en längre tid. Och jag blev tillfrågad att prata lite om akutlådor som ju verkligen är någonting hands-on, handgripligen som man kan börja med. Jag tycker det har varit jätteintressant att höra er andra talare med drömscenariot att man har hela ledningen med sig och man kan jobba i stor grupp och så. Men om ponera att man inte har det, då kan faktiskt akutlådan vara en väldigt enkel plats att börja med. Det är inte så dyra inköp, men det kan hjälpa väldigt mycket ändå. Så nej, vi kan gå till nästa bild. Jag tänkte börja lite basic. Ja. Bara, vad är det då? Ja, men det är ju ett kit med beredskapsutrustning. Och oftast så har de inriktning att ta hand om vattenskador. Men det kan förstås anpassas efter verksamhetens behov. Man kanske har något annat som man vet är jätteviktigt som behövs in i den här akutlådan. Vi har rustat våra akutlådor med inriktning vatten, små vattenskador. Och jag minns när jag läste på om det här så var det ofta statistiskt sett så var det den vanligaste olyckan inom kulturarvsinstitutioner så att säga. Och när hjälper det att ha en akutlåda då? Ja, men det är väl de här små incidenterna. Jag brukar jämföra det med första hjälpen som såna här plåsterlådor som vi har på väggarna. Det här är plåsterlådor för samlingarna. Och vem är det som ska använda de här då? Ja, men precis som med plåsterlådorna så är det ju vem som helst i personalen. Den som är först på plats när en olycka händer helt enkelt. Och för att personal ska kunna förstå det så behöver man ju förstås jobba med informationsspridning och öva gärna också. Och det gäller också att de är placerade så att de står lättillgängligt nära samlingarna där de behövs. Och varför då? Det viktigaste, varför börja här? Ja, men har man inte det? Här kan man undvika eskalering till en större katastrof. Någonting litet som växer och blir större helt enkelt. Det här är ju en ganska enkel och viktig pusselbit i det här förebyggande arbetet som man kan jobba med. Jag hörde om skyddsronder för föremål. Vi kallar det tillsyn. Ja, det finns många av de delarna är också viktiga att få på plats förstås. Så här till på bilden så ser ni vår variant som är en soptunna som vi har dressat om lite, märkt upp. På framsidan så står det stort akutlåda för samlingarna. Och på locket, det ser ni inte på den här bilden, men där står det helt enkelt vad som finns i en sån här låda. Och den är ju också lätt att flytta runt om man behöver göra det. Den är på hjul, så det är ju lätt. Om man inte har en hjullösning så måste man ju tänka på det att den lätt går att flytta. Att den har stått på en vagn eller någonting liknande. Då kan vi gå till nästa bild. Och till vadet. Vad kan den innehålla? Det här är så som vår ser ut då. Vi har lånat eller ska säga använt oss av katastrofhandboken som från Riksantikvarieämbetet. Så det första man möter om man känner sig väldigt stressad och inte vet vad man ska göra, då finns det faktiskt en instruktion. Så här ska du göra vid upptäckt av en vattenskada. Och det finns förstås brytbladsknivar, en tejprulle, plast i tre olika två olika format, en stor och två små. Sen har vi torkmattor och tyvärr så finns inte just den här sorten på marknaden längre. Men den här är, det är som en jutesäck som innehåller ett högabsorberande pulver. Den här säcken som vi har i lådorna, de kan suga upp till 15 liter vatten. Så de är väldigt bra att lägga under där det droppar till exempel från tak. Istället för att få en hink som då skvätter upp vatten och riskerar att skada samlingar runt omkring så absorberar de här vattendropparna. Och de går att återanvända igen. Man lägger dem och torkar i solen. Så jag har inte hittat någonting som motsvarar exakt det här. Men det finns liknande högabsorberande torkmattor på om man googlar lite. De här har vi faktiskt i olika storlekar också. Så man kan bygga vallar med de största som tar 65 liter. Men plastsäckar med knythandtag. Fryspåsar. För att kunna förbereda inför frysning. En förpackning bakplåtspapper har vi i dem. Det är för att kunna separera fotografier eller
högglansiga tidningar som kan klibba ihop annars. Engångsförkläden, andningsmasker, och då ska jag säga att det är inte för mögel, utan det här är med inriktning på damm. De är lite enklare. Och lite nitrilhandskar, etiketter, vattenfast märkpenna, blyertspenna, sax, torktrasor och en rulle med avspärrningsband. För vi märkte också, allt finns faktiskt inte med på den här bilden. Man får ju hålla de här uppdaterade allt eftersom. Avspärrningsband var en sån sak som vi upptäckte att nej, men det är ganska bra att ha när vi hade en liten incident i de publika delarna och folk började komma att ta de blöta sakerna från hyllorna medan man jobbar. Då inser man, nej men okej, här behöver vi någonting mer för att komplettera. Och sen det viktigaste också, vi har journumren klistrade på insidan av akutlådans lock så att man lätt ska kunna se vart man ska ringa om man är där på plats. Jag kan ta till nästa bild. Den här känner du nog kanske igen då, men här är den här lånade instruktionen från katastrofhandboken. Vad man ska göra vid akutfasen, att man ska larma och att man kan avlägsna vattenkällan om möjligt, begränsa skadan. Ja, den här formuleringen tror jag ni säkert är bekanta med. Och man behöver dokumentera gärna också, uppmuntrar vi folk med sin kamera på mobilen. Och i vissa fall också avlägsna, om det har droppat mycket vatten på hyllor så kan det vara bra att avlägsna enstaka volymer från hyllplanen. För att våta böcker sväller ju, så det kan riskera att trycka ut hyllgavlar också om man har riktigt otur och då har man blöta fallskadade böcker, vilket absolut inte är optimalt. Jag kan ta nästa bild. Ja, och sen när man väl har de här när de var på väg ut i verksamheten och göra sitt jobb, jag tyckte det var så roligt att ha så många, som vi kunde inte få in alla i hissen på en och samma gång, så det var en foto opportunity jag inte kunde låta gå förbi så att säga. Men sen nu när de är där, då behöver man ju inventera regelbundet. Det är bra att ha ett förråd för påfyllnad, gärna kombinerat med ett utbyggt RVR-förråd som kan ju då rymma lite mer skrymmande utrustning också, som bord, vattendammsugare och likt. Men sen något som jag tror kanske man glömmer också, att informera regelbundet om det här. Jag brukar ha som vana liksom att inför semesterperioder, då kan det vara bra att pusha ut någonting på internwebben, att kom ihåg att den här finns och så här gör du om det är någonting som händer. För om det händer så kan man ju nästan alltid räkna med att det händer fredag innan julafton. Det är klassiskt. Okej, nästa bild. Nu, ja, ett annat sätt att informera har varit att sätta ihop en liten film som vi berättar om det här vid både introduktionsdagar, och den här finns på vår internwebb också, och den är så bra att kunna skicka ibland när man vill påminna om att den här finns. Så nu ska ni få se akutlådan The Movie, en film av Emil Stenback, Lia Fellenius och Jessica Lindman, och musik av Emil Stenback också. Thank you.
Ja, det var egentligen allt jag hade tänkt att säga, men och är det någon som har någon fråga så svarar jag gärna så gott jag kan. Fantastiskt, alltså den är så himla söt den här filmen, den är ju jättegullig. Och jag förstod det som att ni använder den på ert intranät om jag... Men jag pratade med Emil som är den enda av de här som jobbar kvar. Han sa att det här kan vi lägga upp på kb.se som alla kan komma åt. Så om man vill ha den här, apropå att låna, ni är väldigt välkomna att låna den så. Men jag måste se till att den kommer upp dit också bara. Ja, men frågor till, jag tänker det här, som sagt fantastiskt, det är ju också en så här jättebra grej som jag fattar som att många också har liksom lätt att börja med. Och det här var ju tanken att det skulle handla om att sätta igång, att det här sätter igång både massa frågor och massa, både kanske arbete men också en tankar kring beredskap. Frågor till Cecilia. Helt tydligt. Du har ju informerat på både film och med det. Och jag tänker så här, de här, också de här checklistorna som du hänvisar till där Lisa som skrev den här katastrofhandboken för 15-16 år sedan, de ligger ju på ra.se/rvr. Och där är ju tänkt att man ska kunna använda dem och göra dem till sina egna och ta det man känner att man behöver. Men ja, jag blir nyfiken på de här AquaDry, de här stora fukt som man kunde Ja. suga upp fukt med. Jag har sett på liknande blöjor som används på något ställe och sånt där också. Ja, och som du Ja. säger också, det är ju fuktskador som är bland det vanligaste, i alla fall på museerna. Nej, alltså hitta något liknande så är jag jätteintresserad av att veta, för att jag har kollat, ingenting är riktigt exakt så här. Jag minns när jag köpte dem, när de införskaffades, att säljaren sa att den här kvinnan, hon har jobbat på ett blöjföretag tidigare, hon som utvecklade dem. Har verkligen, ja, det är så bra att man kan återanvända dem också. Verkligen, verkligen, precis för dig så att det tar